Det var alltid stora förväntningar naturligtvis när man ska på en tävling. Just det här med inspirationen då, kanske för att snappa på sig något nytt inom, just inom träning. Då. För jag tycker det är viktigt att kanske ha en variation. Man fastnar ju lätt kanske i samma träningsformer. Då. Så att det är väl mycket kring det. Och sen naturligtvis ja, så totalt sett inspiration. Då. Det fick jag höra av en kompis och varit väldigt intresserad. Och lyckades bli medbjuden då, naturligtvis. Mia Törnblom, det vet jag att hon kommer. Och sen Leila. Efternamn jag glömt, men hon ändå, hon med träning och hon vill ha varit med på tv. Men jag är förväntansfull, jag ser verkligen fram emot det här, så det kommer bli jätteroligt. En skön paus i vardagen. Det tycker jag var jättebra. Jättemycket, många trevliga människor att träffa. Det som jag tyckte var väldigt roligt och positivt att kunna ta med sig, det var att det stod några och pratade just utifrån hudvård. Alltså hud, eller de testade på en vad man hade för typ av hudtyp. Det tycker jag var jättebra. Varmt välkomna ska ni ha allihopa till den här bra. Fartfyllt. Ja, trevligt. Ja, väldigt alltså, ja, socialt. Var du än har. Tre sådana dagar ska du göra det här. Ja, nej, men det är väl just det här kring det här med alltså, träning, att det kan vara väldigt enkelt, de säger det i vardagen. Det är väl det man, jag tycker det är viktigt att ta med sig. Jag tror det blir mycket lättare för många också då. Och så kör man sina bensparkar, pappa. Och istället för att sitta, så kör man. Jag tycker jag fick en hel del nya tips och idéer. Kring framförallt träning då. Ny inspiration och lite mera motivation.